Jag och Amanda ska idag köra booty edition. Vi ska ha rumppump när vi går härifrån. Och vilket pass ska vi köra? Pass nummer fem. Pass nummer fem på upplägget booty edition. Men jag tror att många av er kommer ihåg det här passet från ett tidigare YouTube-klipp med en Mr. Micke Holsten. Så han körde det här passet och whinade väldigt mycket. Så jag och Amanda tänkte att idag ska vi visa er hur passet går till utan gnäll. Eller? Ja! Ja! Nej, det brukar vi inte. Vi brukar få jobbet gjort. Så, nu ska vi alltså köra pass nummer 5 från upplägget Boot Edition och ni ska få åka på. Så vi börjar med böj med gummiband. Kan vi få visa de här tightsen först? Okej! Ja, det här är alltså våra peachy tights som snart kommer i svart! Ni ser ju. Sjuka! Ja, de är helt sjuka. Jag har ju också även ett set som också kommer inom kort. Det har ni kanske inte heller, eller ni har sett det men ni har kanske inte hört att det är ett av våra. Yes, den här kommer alltså om bara några veckor tror jag, hoppas jag. Och även Amandas tights. Yes. Okej, men vi ska alltså börja med böj med gummiband. Så vi kör! Ja, tanken är alltså med gummibandet att man tvingas ju att pressa knäna utåt. För skulle jag liksom inte pressa knäna utåt och spänna rumpan, då hade jag fallit ihop. För att gummibandet vill ju inåt och jag måste pressa knäna utåt och spänna rumpan där. Så därav är gummibandet till för. Egentligen så kör inte jag med gummiband så ofta runt knäna, men det är för att jag har inte problem med att koppla in rumpan när jag kör böj, men om man har det så är det superbra. Och därför är det inlagt i det här upplägget. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound. All the odds were against me, so I picked up the pace and now I'm in the race. Give me some space. I'm a movement and I ain't losing. Gonna go, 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 go. Ja, angående vikten, när ni kör med gummiband så kommer det bli tyngre och oftast får man sänka vikten lite, men man får jobba med musklerna på ett annat sätt än vad man gör om man inte har gummibandet. Och sen eftersom att jag precis är på väg tillbaka efter en graviditet så håller jag mig till en vikt som jag känner mig safe med. Så jag har kört alla set på 60 idag. Så 10 med gummiband, det är, jag lovar, rumpan brinner. Oh,
dig. Som vi ska göra är raka mark med gummiband, och gummibandet är till för att verkligen tvinga dig att jobba med rumpan på toppen. Så vi ska köra en rak mark, först vi ska jobba väldigt mycket med kraft från höften. Så när ni kommer ner, kommer stången nära kroppen, och så tänker ni att härifrån spänn rumpan, jobba med kraft från höften, explosivt, pang, spänn. Och då blir det ju verkligen att ni får extra motstånd från gummibandet, så ni måste pressa fram höften och rumpan genom att trycka på gummibandet. Det är något för er att testa. Så när min app släpps, förhoppningsvis jätte snart, då måste ni testa upplägget om ni vill bygga rumpa. Så
sista övningen, grodan. Ett tips till alla er som tycker att ni känner av svanken i den. Tänk på att man inte ska översträcka, utan stanna och verkligen känna att du bara jobbar med rumpan. Så ska du ut, in, ut, in. Bara rumpa, ingen ändring. 25 rätt, det brinner saken. Ni kommer ihåg Mickes ansiktsuttryck på det här.